Kamperas ihop med Anel Ahmedhodzic i mittförsvaret. Ingen Isak Kese till in, han är skadad. Förhoppningsvis tillbaka till Wolfsburg. Nalic. Guillermo Molins och där är målet. Marcus Antonsson 4-0. Och nu tog det nästan 2 minuter för Antonsson att näta. I den första halvleken tog det 5 minuter att sätta dit 1-0 från den tidigare Halmstad Kalmar, Leeds och Blackburn-spelaren. Som är lite revanschfylld efter en tuff och tung höst 2019. Ja, Antonssons andra mål i matchen. Och han gör sitt andra mål för eftermiddag. Nummer 23, Marcus Antonsson. Guillermo Molins perfekt framspelning också. Nalic i en hockeyassistroll också.